Hej allesammans och välkomna till en ny kalenderöppning. Och i år så är det första året som jag kommer öppna Mooly Collection. Och jag vet inte om man säger Mooly, Mooly, I don't know, men jag säger jag har valt Mooly and I'm sticking with it. Och jag har köpt en som är silver och en som är guld. Det stod på plasten runt när jag öppnade dem vilken som var vilken, men vi ska öppna båda. Och jag kommer öppna dem alltså tillsammans. Och jag kommer alltså bara ställa dem så här. Och puff, ser ni dem då båda två? Jag tror det. Och sen ska vi öppna, jag vet inte vilka vi kommer märka på första luckan. De har alltså släppt, det är samma adventskalender, men det är liksom en som är silver och en som är guld. Och jag har köpt dem här själv på deras hemsida och jag tror att de här är helt slutsålda. Och jag brukar inte köpa så jättemycket smyckesadventskalendrar och så, men ni har varit så många som har taggat mig i typ i deras Instagram-inlägg och reklam på TikTok och ni har frågat och DM:at och så. Så jag tänkte, jag kör. Jag vet att jag vanligtvis inte brukar ha så mycket smycken, jag brukar ha örhängen, jag har det enstaka halsbandet och så. Men jag är ganska pillig, jag går runt hela, alltså jag tänker nu hela tiden dygnet runt på, jag har ett halsband, jag har ett halsband, jag har ett halsband. Jag har ett halsband! Och förr brukade jag ha Apple Watch, men du vet, jag klickar av, jag klickar på, jag klickar av, jag klickar på. Men det sagt så har jag börjat vänja mig lite mer vid smycken och det enda smycket som jag har på mig jämt är min förlovningsring. Och hur som helst. Så jag är jättetaggad på att öppna den här. Jag är glad att jag har köpt båda. Jag hoppas att det innehåller lite fint. Jag har verkligen ingen aning. Jag har hört att Mooly är ett väldigt fint märke. Alltså det verkar vara väldigt många som tycker om produkterna. Så jag har höga förväntningar måste jag säga. Jag tycker också att det är extra kul att stötta svenska företag. Och vad jag har förstått det som så är också Mooly kvinnoakt. Vilket jag tycker om. Men det är framförallt ett svenskt företag vilket jag tycker är nice. Hur fina är de då? Det är alltså 12 luckor på de här. Om det inte var tydligt så är det 12 luckor och inte 24. Jag tycker också att det verkligen räcker när det är smycken. Hur mycket smycken behöver man? Alltså, jag tycker spontant jag ska dra ut de här tror jag så att det är lättare att öppna. Jag tycker spontant att det räcker med 12. Så låt oss öppna. Jag har som sagt köpt de här helt splittansplojsans själv. Och det kan vara så att om det är mycket smycken här i som inte jag love. Och speciellt eftersom jag köper både silver och guld. Så kör jag kanske en liten tävling sen på min Instagram eller på TikTok. Eller ja, någonstans senare i höst eller jul eller så. Så ni får hålla utkik. Men nu öppnar vi. De här flärparna ligger lite i vägen. Men ettan är här uppe. Och jag börjar med att öppna lucka på båda. Åh, det här är då silver säger jag nu. Och det här är guld. Ska jag? Ah, jag kan ta ut det. Åh, gullig! Okej. Åh, det här är ett halsband. Och jag tror kanske att jag låter dem sitta så här. Jag tänker att det kanske är lättare för er att se innehållet. Det här är alltså ett halsband. Och det är en liten, jag vet inte. Det ser ut som en liten guldnugget. Och så har den blåa typ kristaller. Alltså stenar liksom. Och jag är ju då ganska tjock som ni vet. Kanske om ni tittar på mig nu så ser ni det kanske. Och det betyder att jag därför också har en ganska bred hals. Det ska bli spännande att se. Jag ser att det är några extra ringar. Det ska bli spännande att se om jag kan knäppa den här överhuvudtaget. Det kan jag nog. Nu kan inte jag på grund av naglarna men det kan jag nog faktiskt. Vilket jag verkligen tycker om, för det är jag lite orolig för när vi pratar smycken och sådär generellt. Att jag inte kan, jag ska sätta tillbaka dem här så att det är lättare att visa sen. Ja men du vet att det är lätt, alltså jag kan inte ha halsband och sånt så mycket utan då måste jag ha en länk till och så. Men jättefin. Jag vill jättegärna höra era tankar sen, för övrigt nere i kommentarsfältet. Vilket utav smycken är som finast, silver eller guld. Och också du vet era allmänna tankar och vibes. Okej, lovar ni? Bra, jag har heller inga reklamlänkar till Mooly. Så Mooly, Mooly, nej. Så jag kan tyvärr inte länka någonting. Men ni hittar det själv. 12 i mitten där, vi ska se. Tvåan är här nere. Ser ni, här är nummer 2 och här är nummer 2. Ooh, här har vi Maggisen. Oj, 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 det är örhängen. Och de är, det är typ som hoops, fast de är jätte, jag tar bort den här. Kolla! Det här är absolut min vibe, jag gillar ju du vet små ringar. Och här vet inte jag vilken jag tycker är finast, silver eller guld. Men kanske, alltså jag är ju en silvermänniska. Speciellt nu när jag har mörkare hår igen så är jag en silvermänniska, säger jag som har guld idag. Men jag gillar båda. Men kolla vad fina. Oj, oj, oj. De här var jättefina. De ser verkligen rejäla ut och så. Välskapta. Okej, okay, I love.
Jag plåtar den åt sidan. Trean har vi också här nere i hörnet. Så vi öppnar lucka nummer 3. Det här är en kedja. Är det armband? Det är armband tror jag. Ska bara stänga luckorna. Det är ett armband. En enkel typ kedja. Och det är då... jag ska se här. Det här kommer jag inte kunna ha på mig tror jag. Och det här tycker jag är lite tråkigt. För det är inte bara jag som har det här problemet tror jag. Nej. Den här kan jag inte stänga. Inte ens med... med våld faktiskt. Så det här kan inte jag behålla. Vilket jag också tycker är lite tråkigt. För det, jag förstår inte liksom. Det kan inte kosta så mycket mer. Att ha ytterligare en länk. För du kan ju fortfarande se här. Hon har ju. Eller Muli har ju satt extra länkar längst ut. Förstår ni? Som ska agera om man behöver en större. Men de här får jag ju då ge bort till någon. Till er. Kanske. Antagligen till er. Jättefina länkar och jättebesviken. Jag hade jättegärna velat ha dem här. Tänk de här stärkande, vet ni. Ja. Jättefina länkar. Ja, jätte. Okej, vi är på lucka nummer 3, va? Var det det? Mm. 4 då? Här. 4 är här. Oh, det är ring. Jättefin. Okej. Det är en ring med ett simpelt band och en sten. Jag tycker att den ser väldigt förlovningsringad ut. Oh, det är sån här ringar ni vet som alla storlekar kan ha. Jag har ju då också som ni förstår väldigt tjocka fingrar. Ni har ju sett mina tjocka fingrar förut. Och jag kan säkert böja ut dem här. Jag ska se vad jag ska behålla och så innan jag liksom böjer till dem och så. Men de var jättefina i alla fall. Jag är ju inte en ringmänniska kan jag säga. Är det någonting som jag... inte är så är det ju ringmänniska. Jag fick tvinga mig själv att ha förlovningsringen. Jag mådde dåligt för på riktigt i flera veckor när jag fick den för typ 600 år sedan. Den har ju typ växt fast här vid det här laget. Och jag fick tvinga mig själv, vet jag, plocka av och plocka på, plocka av och plocka på. Nu har jag också blivit tjockare sedan jag fick den. Så nu sitter den där jag sitter. Inte så lätt att ta av. Men jättefina i alla fall ringar. Skulle nog, eller jag skulle ha haft den på mig 100% om jag bara var en ringperson. Och det är jag inte. Jag är fortfarande lite besviken över armbanden. Om jag ska vara ärlig. 4, nu ska vi se här då. 5 är här uppe också. Åh, gud vad fint. Det här är halsband. Kolla, det är som ett... det är som en kedja som är... ni vet, alltså den är... jag kan inte böja den hur som helst, förstår ni? Den är liksom... jag vet inte hur jag ska förklara. Okej, wow. Kolla, det är liksom så här, förstår ni? Den har liksom lite textur. Undrar om jag kan ha den här på mig. Snälla. Snälla, snälla, snälla. Snälla. Jag kan ju då inte heller riktigt sätta på såna här saker själv. För att jag har de här jävla klorna. Men... ja, jag kan ha den här. Åh. Åh. Den är så fin. Okej, de här kommer i alla fall få stanna. Och jag kan också, absolut för övrigt. Jag har ju då andra smycken hemma givetvis. Och jag kan ju då givetvis ta en länk, vill jag säga, från någonting annat. På till exempel armbanden och den här. Förstår ni? Om jag då vill ha längden. Men wow! Okej, de här är lätt finast hittills. Jävlar vad fint. Jätte, jätte, jättefina. Okej, det här får nog både det silvriga och det guldiga stanna kvar hos mig. Oh my goodness. Vad är det nu då? Vad var det där? Var det 5 vi öppnade nu? Då är det dags för lucka nummer 6. Ooh, it's another ring. Okej, den här var ju jättefin. Den här matchar nog första halsbandet lite. Och det är också en sån här ring som man kan böja till lite, ni vet, försiktigt. Du vet så. Men den har som en liten textur på sig. Jag vet inte riktigt hur bra ni ser. Ni kommer få en inzoomning i slutet. Men det är alltså lite textur och lite så. Så att det ser ut liksom som nuggets typ. Alltså inte chicken nuggets utan tänk guldnuggets liksom. Och de är båda också jättefina. Tänk på de här stackade, du vet, att ha både silver och guld. Tvärfint. Alltså tvärfint verkligen. Älskar. Men återigen, jag är ganska säker på att jag fortfarande är en silver kind of girl. För att jag tycker att alla är typ finare med silver detaljerna. Jättefint. Vad har vi sen då? Vad var jag på nu? Var det 6 eller? 7 är här uppe. Oj, oj, oj. Jag kommer till örhängen och kolla. Okej, wow. Nu måste jag typ titta in på Muli mer.
Vad är det här jag ser? Oj, oj, det ringar också. Vet, jag älskar när det inte är en sån här på baksidan, utan att man kläpper ihop den med sig själv. Jätte, jättefina. De här är mina favoriter hittills. Kolla. Okej, örhängena punkt hittills är ju överdrivet finast. Alltså, wow! Jag vet inte vad jag ska säga. De här, 100% att jag kommer använda massor. Jag använder ju mest smycken då när jag filmar. Och det är väl en rimlig sak att ha lite extra smycken för. Vad var det? Sa vi 7 eller? Då är det dags för nummer 8. Oj. Där har vi till armband och då gissar jag att jag inte kommer kunna ha det heller. Men kolla, det här gillar jag. Lite mer chunky. Ni ser ju, jag har ett sån här liten chunky grej nu. Men den här kan jag ju bara fet glömma. Den är inte i närheten. Den här kommer typ nästan halvvägs på mig, max. Alltså kolla, det är så långt kvar på att jag ska kunna ha den här. Och den här kan jag ju inte bara sätta en länk på. För den här är ju liksom... Shit, alltså de här var ju typ finast av alla. Om det är någonting jag gillar just nu i smyckesväg så är det ju som sagt det här kedjor som är lite mer chunky. Ni vet, jag har haft de här andra på senaste, det som är riktigt chunky. Du vet, en dubbelt så chunky som de här. De köpte jag på loppis för 15 spänn vill jag för övrigt säga. Och älskar, har använt varje dag typ. Jätte, jättefina, men kan inte ha. That's too bad. Hej, var det 8? Då är det dags för lucka nummer 9. En ring. Åh, oh, det här ser ut som mitt förlovning. Det här ser ut som min förlovningsring. Det här är ju återigen, yes. En sån här, alltså kolla. Den har lite fler då stenar. Jag ska dra upp min, om jag kan få upp min förlovningsring. För jag kan inte få ner den här hela vägen. Kolla vad lik den här är min förlovningsring. Jag ska se här om jag kan få ändra fokusen. Kolla. Den är jättelik min förlovningsring. Och kolla, jag får av med min ring. Men, ja, kanske borde äta lite. Med sallad. Hur som helst. Fruktansvärt fin. Jättefin. Obviously, nu har ju Fredrik valt min förlovningsring en gång i tiden. Men jag är ganska säker på att jag pekade på henne en annan gång. Och bara, en sån vill jag ha. För jag fick precis den ring jag ville ha. Och ja, jättefin ring. Säkert också en keep för mig. Om jag, kanske bara den guldiga dock. Det beror lite på om jag tycker att den är för lik förlovningsringen den andra. 9 var det. Då ska vi ha lucka nummer 10. 10 är här uppe. Åh, oh, ett till halsband. Oj, vad fin. Den här lådan är för övrigt så jävla fin. En ganska simpel guld- och silverkedja. Och här har jag också stora förhoppningar. Här ser det ut som att länkarna är ändå längre. De är väldigt tunga och lyxiga, hörni. Jag är inte jätte lyxfantast, utan jag är mer av en glitter kind of girl. Jag älskar bland annat Sparv, som är, det är ett av mina favorit smyckesmärken. Jag önskar att de hade en adventskalender nästa år kanske. Men hur som helst, och det är typ höjden utav lyx så. Men jag kan direkt märka skillnaden på min vanliga typ av smycken från glitter typ eller Europen till skillnad mot till exempel Sparv. Och det här känns lite som liknande kvalle liksom, det säger jag utan att veta någonting liksom. Men de här jättefina hängande kedjor, supersöta. Vad har vi sen då? Var det där 10 eller? Nu ska vi se. 10, vi var väl här uppe. Då ska vi ha 11. Oj, de här ligger, de låg lite som så här. Det här är en nugget. Förlåt, jag ska bara sätta tillbaka dem i den här. Nu ska vi se. Just, jag ska öppna 11 här också. Mm. Ha. I den här då, så var det inga. Okej, okay, den saknades på silver. Undrar om de ligger i... Nej, vi har inga luckor kvar. Jag tänkte om de hade hamnat. Ha, då har vi bara... Då har vi bara guld att kolla på. Det är ju... Konstigt, eller? Jag ska dubbelkolla så att de inte har, du vet, hamnat. Men alltså jag öppnade dem ju här första gången. Så jag vet inte var de skulle ha hamnat. Men de här låg ju liksom lite knyckligt bredvid. Men hur som helst så är det här, gud, den blev väl lite ställd. Men det här är då örhängena, jag kan låta dem sitta här. Som definitivt matchar första. Du vet, det är det här lite, du vet, texturen över typ nugget-grejen. Och de här är så fina. De sitter ju då som en ring. Jätte, jättefina. Gud, jag blev så ledsen nu. De här hade jag gillat mer i silver. Åh. Oh. Måste skriva då till Muli. Och fråga.
Det känns ju inte så kul, för så billiga var de inte. Alltså jag vet inte exakt vad jag betalade, men det var inte lite. Jag betalade ganska mycket för de här kalendrarna. Nu är det ganska mycket smycken där i, så det är inte så att jag blir heart crush, men man tycker att de kanske har några extra i lager. Jag vet inte om de här, jag vet inte heller om de här smyckena säljs också, eller om det är med ett speciellt framtaget i kalendern. Det vet jag inte, men nu blev jag jätteledsen. Fuck alltså. Okej, jag ska försöka släppa det nu. Då var det 11 eller? Den var inte här. Det är lite så här, sån här i botten också. Jag ska bara kolla. Det är liksom lite sånt här som ligger i botten, men låg inte under där heller. Okej, sista i alla fall 12. Och de ligger i en låda. Är det en klocka? Nej, inte kan de skicka med en klocka eller i en kalender. Ha! Det är ett smyckeskrin. Jag ska se om båda ser likadana ut. Ja, de här är samma tror jag. Nu ska vi se. De här är samma i båda. Det är alltså en liten, det är en jättesöt liten smyckeskrin. Oh my god, vad gulligt. Rese, snälla. Få plats med lite örhängen, lite ringar, en kedja eller tre. Jag behöver inte ta upp den andra då, den är precis likadan. Okej, den här var så gullig. Alltså så söt. Älskar. Och där hörni, så har vi öppnat. Den här behöver inte jag lägga i plasten igen. Den här kommer jag absolut att behålla. Den här kan jag lägga i plasten igen. Skydda den. Jag måste dubbelkolla sen. Jag lovar att göra det. Om jag hittar dem så kommer jag pinna en kommentar här nedanför. I kommentarsfältet överst. För ni, det kommer jag veta innan jag publicerar den här videon såklart. Men det var ju synd att de här var borta. Vi får se vad Mule säger om det. Enormt fin adventskalender. Jag vet som sagt, jag kommer inte ihåg exakt vad jag betalade för den. Men jag tror att jag kanske betalade... Nej, jag vet inte, jag tänker inte, jag skitsamma. Otroligt fin, skulle 100% köpa igen. Tråkigt att armbanden blir verkligen en no-show för mig överhuvudtaget. De kommer inte jag behålla. Annars tycker jag att det är en jättefin, härlig mix med saker. Inte massa sån här skit och ett broschar och sånt som inte majoriteten av oss använder. Utan det är örhängen, ringar, halsband, armband. Och den här superrolig sista grej tycker jag. Alltså den var också så jävla söt. Undrar om de har större smyckeskrin också. Jag måste titta på det. Så kul, absolut kul. Får jag säga. Jag vill jättegärna höra era tankar här nedanför. Tack för att ni kikar, glöm inte bort att prenumerera givetvis. Och sen så syns vi förhoppningsvis även när jag öppnar min nästa adventskalender.